Sverige. Och den här gången så prövar jag deras vegetariska meny. Och den är faktiskt inte bara vegetarisk, utan till och med passar den som är vegan. Genom ett samarbete med Maximilian Lundin så har man tagit fram en trerättersmeny som man kan äta här i kompaniet. Och jag provar nu förrätten till att börja med. Och här är det en långgrillad zucchini, lite rostad valmofrön, jag har vitbönskräm, picklad rödlök, grovkorn i senap och rostade vitlökar. Jättespännande med olika texturer, krämighet, lite rökighet finns där också. Och till det har jag valt en Zinfandel från Kalifornien, garanterat vegansk. Nu har vi kommit fram till varmrätten och jag kommer faktiskt läsa innantill, för så här står det: frasig kikärtspani med dill och spiskummin, côte d'orsås, pompavé och en krämig bracciasallad. Och jag vet att jag älskar den här, för att jag var nämligen ombord på pressvisningen, pressmatprovningen av deras, av Birkas veganmeny, och den här tog jag om av, så god vara. Så nu ser jag verkligen fram emot att få sätta ner gaffeln och kniven och njuta av den här rätten. Häng med, för nu kör vi, som de säger på menyn. Hur lycklig blir man inte när man får in en sån här dessert? Titta bara på den. Det är ett konstverk hur det är upplagt. Här har vi alltså en rå chokladmos gjord på avokado. Det är hallonsorbet. Vi har lite hallonkrisp. Det är någon hallonhistoria här som är böjd. Lite lövtunna kreationer och cashewnötter. Och, ja. Det bara vattnas i munnen för att gå in på det här. Det blir en perfekt avslutning på Birkas veganska kryssningsmeny. Som jag är jättepositiv till. Så vi är ute och provar den. Jag kan rekommendera den.